God morgon internet. Då var jag visst i Stockholm och en sak idag ska handla om konsumentmakt. Jag vet inte om ni kommer ihåg en sak idag nummer 332 när jag pratade om Joshua Browder, den här killen som började programmera som 12-åring, tog körkort som 18-åring, fick en massa parkeringsböter och bestämde sig för att skriva en bot som överklagade parkeringsböter. Det tog 3 timmar för honom att hacka ihop den här botten. Och sen expanderade det ju då till en tjänst som heter Sue Anyone. En sak idag nummer 332. Alltså, ni kan kolla på den för en bakgrund. För nu är Joshua igång nu igen. Han har ju, hans Do Not Pay har nu blivit en prenumerationstjänst. Och den här prenumerationstjänsten, den är det kostar alltså $3 att prenumerera på den här tjänsten. Och vad den gör då, det är som den alltid har gjort egentligen. Att du kan överklaga parkeringsböter och andra sorters böter som du får. Kan den göra en enkel överklagande på. Den kan svara för dig när du drabbas av försenade flygningar eller du får felaktiga räkningar och så här, då trycker du bara på lite knappar där och så kickar den igång en hel överklagande process runt det. Man kallar det för customer service disputes. Ni vet, när vi krigar med någon om att den här räkningen stämmer inte, det kan de ta över. Det finns något som heter Hidden Money Discovery, där den alltså går in och letar efter återbetalningar av bankavgifter, identifierar prenumerationer som du har glömt bort att du hade, håller koll på alla sådana här tjänster som kan ge dig en födelsedagspresent den dagen du fyller år. Det kan vara att du får 100 extra flight miles som du bara klickar på en knapp. Ja, men ni vet sådana här saker som finns där ute. Den kan assistera dig med pappersarbetet. I USA så är det ju en stor grej med DMV, alltså alla dokument du behöver runt motorfordon och sånt, och då kan den lösa det med dig naturligtvis. Du kan ha ett speciellt kreditkort som följer med den här tjänsten. Som när du prenumererar på den så får du kreditkortet på köpet, så att säga. Som automatiskt cancellerar prenumerationer där du har en fri månad. Du vet, svenska medier till exempel, de är ju experter på det här. Att det kostar ingenting första 3 månaderna och sen blir du automatiskt en prenumerant och ska betala då jättemycket pengar varje månad. Och använder du det här kreditkortet för att betala en sån, så ser den automatiskt till att du liksom signar off innan du tvingas börja betala. Men det fräckaste nu, det är som de kallar för skip waiting on hold. Och då är det alltså helt enkelt en funktion att när du ringer till en kundtjänst och du hamnar i en telefonkö. Då lägger du på bara och så ringer du via den här appen istället, via den här tjänsten, Do Not Pay-tjänsten. Och då är det den som håller samtalet vid liv, så att säga. Och när du då äntligen svarar någon i andra änden, då får de vänta medan tjänsten ringer upp dig och säger att nu är de igång här liksom. Nu kan du börja prata. Så du behöver inte sitta i telefonkö. Man flyttar liksom hela ansvaret. Dessutom så kan du vid de här samtalen, som vi vet kan vara ganska frustrerande, då kan du alltså ange att du vill att det här samtalet ska spelas in. Och då kommer den att läsa upp för den här kundmottagaren i andra änden, din supportmänniska i andra änden, att det här kommer att spelas in. Vilket ju naturligtvis redan från början betyder att de skärper sig lite grann. Men om de inte gör det så är det bara en knapptryckning bort och lägga ut den här inspelningen i sociala medier och få till lite så här skön social shaming, ni vet liksom. Det här är ju helt makalöst. Och det finns så mycket ideologi bakom det här. När man går in och läser Joshua Browder om det här, så fattar man liksom att hans pappa Bill Browder var den som fick igenom The Magnitsky Act, liksom, som är en sån här antikorruptionslag i USA. Och alltså, det är en familj av aktivister som gör fantastiskt bra grejer. Och det är också lite kul, många sådana här tjänster som låter dig överklaga flygförseningar till exempel, de tar ju en del av det du tjänar. Du betalar 10-20% av det du får ifrån flygbolaget. Och då säger Josh att sånt vill han inte ägna sig åt överhuvudtaget. Utan här är det en rak prenumerationsavgift. De skär inte emellan någonting. De tjänar inte på att dina claims går igenom. För att då skulle vi, säger han, då skulle vi föda den här besten som vi egentligen vill motverka.
det här är sjukt spännande, för vi ser ju liksom en massa sådana här tjänster nu som Google Duplex som ringer upp åt dig om du vill boka en klipptid eller boka bord på en restaurang och de inte har något webbformulär, så kan den här automatiska roboten ringa upp åt dig och fixa det. Och ja, på punkt efter punkt här nu så ser vi ett antal tjänster och funktioner som flyttar tillbaka makten och kontrollen tillbaka till oss som konsumenter igen. Och jag tycker bara det är så jäkla fräckt. Joshua är nu 22, är han det? 22, 23. Och han håller på att bygga en hel miljarddollarindustri runt det här med att ge oss vapen till en drägligare och mer jämlik interaktion med våra leverantörer. Och det är lite grann här jag tycker att internet visar på sin fantastiska styrka igen, när det liksom jämnar ut det här spelfältet. Tidigare så var det de relativt rika företagen som hade makten och kontrollen och kunde köra robocalls och kunde köra över konsumenterna och bluffa och mörka och så vidare. Men tjänster som det som Joshua Browder har plockat fram här nu hjälper ju till att plocka hem det här igen. Heja internet, säger jag bara. Det här var en sak idag med mig och Mjördenberg. Det kommer en ny imorgon, för som ni märker, nu är vi igång igen. Det rullar och det är så roligt. Tack för alla era kommentarer. Fortsätt, ös på!